God morgon! Välkomna till en ny vlogg. Det är onsdag. Jag är typ nyvaken. Jag har precis skickat iväg barnen och Alex till förskolan. Och jag tänkte att nu är det dags att vlogga. Idag tänkte jag så här. Vi ska göra som en liten shopping haul. För jag har beställt hem lite grejer. Och det är liksom lite så här gott och blandat. Det är både grejer till hemmet, det är till barnen, det är till lilla bebisen, det är till mig själv. Och allt är liksom väldigt, ja men det mesta är ganska vårigt och fräscht. Så jag tänkte att det här får bli som en liten spring shopping haul. För ni brukar ju tycka sånt är kul. Och sen så ska jag även iväg på en lunch hos Lindex i deras showroom. För de har bjudit in mig och Nani på en liten lunch och... ska dit och kika lite, vårnyheter, kanske om det finns någonting som jag kan ta med mig till Maldiverna. Vi åker dit nästa helg. Kan jag berätta lite mer om det i nästa vlogg. Så jag ska dit och luncha, kolla på lite vårkläder. Alltså jag är ju så redo för vår. Jag är ju så här, jag skiter i att det är vinter ute. Alltså jag vill klä mig i färg, jag vill klä mig i vårkläder nu. Jag är så trött på det här mörka, murriga, svarta, bruna, allt ni vet. Så därför beställde jag, fick jag ett ryck och beställde hem lite våriga grejer till mig och barnen. Men i alla fall, det tänker jag är planen för dagens vlogg. Men först frukost, så vi går in i köket. Alltså varje gång jag är gravid, varje gång, nu låter det som att... jag har varit det en miljard gånger, det har jag ju typ ur sig. Så blir jag sugen på att äta saker som jag åt när jag var liten. Alltså det kan vara allt ifrån typ pyttipanna med rödbetor och stekt ägg. Alltså åh, så jävla gott. Nu var det i och för sig länge sedan jag åt det, men i början av graviditeten när jag mådde skit så var det typ det enda jag kunde äta. Det och sen så typ så här, ja men ni vet typ makaroner och köttbullar, makaroner och falukorv, rostade mackor med, ni vet, makrill i tomatsås. Alltså det har jag bara ätit när jag var liten och sen så när jag är gravid. Alltså det är någonting som gör att jag blir sugen för det när jag är gravid. Och typ kaviar på mackan, ägg och kaviar. Ja men jag blir så här extra sugen på sånt som jag åt när jag var liten. Och en sak som är så här, som jag också älskar när jag inte är gravid, men som det blir väldigt mycket av när jag är gravid. Och det är det som blir till frukost idag. Och det är ju såklart mannagrynsgröt. Alltså finns det någonting godare? Och det, man kan inte bara göra det hur som helst, det måste göras på ett speciellt sätt. Nu får jag faktiskt be så hemskt mycket om ursäkt, för jag skulle köpa sylt igår, hallonsylt, och den sylten som ska vara på, den var slut. Och det ska ju vara den här gamla fabriken, vad den heter, hallon, marmelade, hallonsylt. Så det fick bli den här. Det får duga, men skitsamma. Och det viktigaste, det jag ska säga var, det är att man kokar mannagrynen, det ska ju kokas i mjölk. Men det måste också vara en klick smör i, och salt. Jätteviktigt, alltså skippa inte den här klicken med smör, för då blir jag upprörd. Nu ska jag faktiskt visa er hur jag gör min gröt, för varje gång jag lägger upp min skål med mannagrynsgröt på stories så får jag fråga er om hur jag gör min gröt. Det står ju verkligen på förpackningen hur man gör, det är ju superenkelt, man blandar liksom mjölk och mannagryn. Men jag tänker så här, smör, glöm inte smör. Men jag tänker jag visar så att ni absolut inte kan göra fel. Och jag gör alltid för två portioner, för jag tycker att en portion är så jävla lite. Och två portioner är då 4 dl mjölk, 4 matskedar mannagryn, 1 kryddmått socker, salt. Och som sagt, smör. 1, 2, lite salt. Smör. Och när smöret har smält, nu kokar ni upp mjölken, och när smöret har smält, då lägger ni i mannagrynen. Och så i med 4 matskedar. Sänker vi till 4. Och nu gäller det att röra om hela tiden så att det inte bränns. För det bränns så jävla lätt. Fint. Hallonsylt ska det vara. Mycket. Och så lite mjölk. Färdigt! Alltså det är så gott.
Då går vi och sätter oss här i vardagsrummet igen. Mm. Alltså jag vet inte varför det är så gott. Det är typ att det är sött och salt på samma gång. Och så krämigt. Mm. Jag njuter. Vi har ju en ny kaffemaskin. Vi hade en, ja men typ en likadan innan, men den här har även en mjölkskummare inbyggd. Eller det är typ en steamer som liksom skummar mjölken. Så det är väldigt trevligt. Och jag älskar ju alltså kaffemaskiner som maler bönor. Jag gillar inte såna här maskiner med, eller det är okej, okay, alltså så här kapslar. Det är okej, okay, men bönor. Malda bönor, alltså det är en helt annan grej. Alltså det här är liksom, det är kaffe på en helt ny nivå. Det är så gott, så gott, så gott. Men vet ni vad? Nu ska jag faktiskt go and take a shit. Och sen så ska vi dra igång och öppna lite paket. Okej, låt oss börja. Vissa grejer är ju redan upppackade för barnen kan ju inte låta bli att slita upp paketen. Så om ni undrar varför vissa liksom redan upppackade. Och jag kan börja med, jag har ju redan visat lite bebisgrejer på Insta stories som jag har köpt till lilla bebisen. Vi har ju så himla mycket grejer från när Nicola och Daniel var små. Nere i källaren. Så vi har ju liksom, alltså vi har vagn, vi har babyskydd, vi har sån här baby bouncer, babysitter, vad heter det, vi har babygym, vi har ja men såhär näst, bärnäst, vi har bärstere, bärsjal, alltså allt sånt där har vi ju. Och vi har också väldigt, väldigt mycket kläder. Men av vad jag kan minnas så skedde det ju en hel del olyckor i början. När de var nyfödda. Så jag tror inte att vi har, av vad jag kan minnas så har vi inte så jättemycket kvar i storlek typ 50 och 56. För det blev liksom fläckar som inte gick bort. Så jag har köpt lite så här nyfödda, lite grejer för nyfödd. Alltså storlek 50. Nej men alltså det är så gulligt. Alltså det är så gulligt. Och det är så litet. Det här är från Sara. Eftersom att vi inte vet kön så försöker jag ju köpa väldigt neutrala saker. Men också eftersom att jag är så säker på att det är en pojke så har jag ändå liksom köpt lite, alltså grönt kan ju såklart en tjej också ha. Men jag, det är inte så att jag går och köper rosa. Utan jag köper ju snarare lite mer åt det pojkigare hållet. Men ändå ganska neutralt. Så det här är ju också från Sara. Barnet kommer ju i början juni någon gång, eller beror på om man ska gå 2 veckor över tiden, man har ingen aning. Så man vet ju inte vad det är för väder i juni. Är det kallt, vilket det kan vara, ibland är det ju liksom 14 grader på midsommar. Eller är det varmt som det var när Nicola föddes, alltså han låg ju typ i blöja och så här korta t-shirt bodys, alltså typ hela sommaren när han var nyfödd för att det var så sjukt varmt. Men jag har ändå köpt där. Någon liten tunn mössa ifall att det är kallt. Den här tyckte jag också var väldigt gullig. En liten sparkdräkt med små löv på. Perfekt så här ytterplagg om det är liksom en lite svalare sommar. Ja men väldigt söta små saker från Sara. De har ju mycket så här sett till bebisar. Här är en liten tröja. Det här är storlek 62 men den ser ganska liten ut. Och typ en liten shorts. Är det typ en trosa? Nej. Ja. Det här är ju också bra att ha om det blir liksom väldigt, eller ganska varmt. Det är för sig stickat, men ja. Så det var lite bebisgrejer från Sara. Om vi fortsätter på barnspåret då. Så jag älskar ju att klä Nicola och Danilo, jag tycker det är kul att klä dem i väldigt mycket färg nu. Och de tycker det också, de älskar liksom färg och mönster. Och Mini och Dini har ju verkligen jättemycket sånt. Så jag har köpt så här små tights med katter på. Och jag köper ju såklart matchande till pojkarna. Med matchande t-shirt.
Alltså hur gulligt. Och sen så var det även en gul tjocktröja med en nyckelpiga på. Och sen så de här tjocktröjorna som också finns för mig. Så jag kan matcha, morsan kan matcha. Så då ser det ut så där. Lite färg ska barnen ha i vår, tycker jag. Ja, men det var lite barngrejer. Eller jag har lite här också. Och det är inte kläder, utan det är till deras rum, så här små förvaringskorgar. Alltså jag hatar när det ligger leksaker överallt. När det liksom inte får plats och du vet Alex lägger det i typ så här matlådor, i typ plastlådor. Och jag är så här, men vad fan, nej, nu köper jag korgar istället. Då har jag köpt med regnbågar på. Passar väl bra vid deras lilla molnvägg där vi har deras här leksakskorgar. Här kan man fylla liksom med lego, med leksaker, alltså med vad fan som helst, eller kläder om man ville. Så jag köpte några såna. Typ två i likadan storlek. Och sen så den här tror jag är lite större. De har ju liksom ganska mycket så här typ radiostyrda bilar och sånt. Det tar ju sån jävla plats. Ja, det här är en stor korg. Det här blir perfekt att slänga ner alla såna saker i. Ja, men ni ser, det är liksom en så här ordentlig korg. Så det här är från H&M Home, om ni behöver liksom lite förvaring till barnleksaker och sånt. Ja, det var några små också. De var dock mycket mindre än jag trodde att de skulle vara. Men de har ju massa så här små figurer, massa så här små liksom typ bamsefigurer, Paw Patrol-figurer. Då kan man ju ha ju de här och ställa någonstans. Eller kanske sen till bebisen och ha typ så här blöjor och sånt i på skötbordet. I don't know. Alltså sånt här kommer alltid till användning. Kaffepaus! Om jag flåsar mycket så är det för att jag blir så jävla anfådd av att prata. Konditionen är på topp. Vi går vidare till... Jag har beställt lite grejer till Maldiverna faktiskt. Man kommer ju inte i... Eller jag kommer ju inte i det mesta. Jag kommer ju liksom inte i mina shorts, mina... Väldigt många av mina klänningar kommer jag inte heller i. Ja, jag kommer ju bara i sånt som är stretchigt nu. Och jag vill ju inte köpa gravidkläder. Alltså jag tycker självklart att man ska investera i typ ett par bra liksom gravidtights. Ett par bra gravidträningstights. Och typ ett par gravidjeans. Men förutom det, alltså lägg inte så mycket pengar. Köp inte liksom så här mammaklänningar och sånt. Jag tycker det är ganska onödigt. Alltså jag har verkligen aldrig behövt det. Testa era liksom stretchiga klänningar och sånt som ni redan har. Och sen så behöver ni köpa någonting. Köp sånt som ni även kan ha efter graviditeten eller när ni inte är gravida också. För man är gravid så kort tid. Alltså köpa massa gravidkläder som du kan ha i typ såhär. Ja, men från att du är liksom typ 5 månader gravid till 9 månader gravid. Alltså det är så jävla onödigt. Så jag har köpt. Här köpte jag en stretchig klänning från Naked. Ja, men jag kanske ska slänga på mig den. Så här ser den ut. Kanske inte så jättemycket Maldiverna klänning. Men absolut en vårklänning med en snygg jacka över. Ja, men jag gillar den verkligen. Jag gillar skärningen här uppe. Vad tycker ni? Tycker ni att den var fin? Och sen så köpte jag ett set med en virkad kjol. Som får liksom sitta under magen så här. Här blir perfekt Maldiverna. Under magen med en matchande virkad topp då. Som man knyter. Så ser den ut. Också då från Naked. Det tror jag blir superfint med magen. Och här är en till beachy klänning. För den här var liksom lite genomskinlig. Så jag tror att den blir perfekt att ha liksom över bikinin. Också så här. Stretchig, lite rosa glittrig typ. Det är bra. Okej, sista paketet då. Det är grejer från Naked Home. Ganska mycket grejer faktiskt. Jag tyckte de hade så fina så här bäddset. Så jag beställde även lite som vi kan ta till landet också. En rosa liten vas.
Så man kan ha typ, ja, jag har ju liknande här fast grön. Man bara kan ha något så här litet i. Men jag tänkte att den här ska få bo inne i sovrummet. För jag vill, det är inte bara mig själv jag vill klä i liksom i våra ljusa färger. Utan jag vill även få in lite mer sånt i hemmet. Och just nu så är vårt sovrum ganska beige. Så jag vill få in lite mer färg där. Så jag tänkte den här vasen ska jag få flytta in där. Tillsammans med lite pastelliga finkläder. Och då blev det liksom, jag har även de här randiga, gul och vit randiga. Men jag tror att det är de här lila som ska få vara inne. Då tog jag även lite mintgrönt och man vill liksom blanda in lite mintgröna örngott till det. Jag tänker att vi går in i sovrummet och bäddar i det här. Jag brukar egentligen tvätta innan jag bäddar i det första gången. Men det har vi inte tid med i den här vloggen. Så vi tar det här nu. Och så går vi. Okej, in i sovrummet. Det här är de sängkläderna vi har nu. De är också väldigt fina. Med små citroner på. Men jag vill ändå liksom få in lite mer färg. Okej hörni, färdigt. Lite roligare blev det väl i alla fall här inne. Eller vad säger ni? Jag tyckte i alla fall att det blev lite roligare med lite rosa här inne. Se om Alex håller med mig. Jag fick köra lite beige där också. För det var bara två rosa örngott. Men jag tycker det blev bra. Jag är nöjd. Jag är nöjd, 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 nöjd. Dock så ligger det så jävla platt. Jag vill liksom att det ska vara lite mer fluffigt. Men det, vi har inte så tjocka täcken. Det kanske är det. Det blir så himla varmt eftersom att vi sover allihopa här i sängen. Så går det inte att ha så tjocka, så här, mysiga tjocka duntäcken direkt. Men skitsamma, det blir skitbra. Nu ska jag sminka mig, göra mig i ordning. Och så ska vi åka in till stan på den här lunchen då med Lindex. Okej, nu är jag påklädd och ska beställa Uber och åka iväg till lunchen. Ska du bara visa vad jag har på mig idag. Jag har på mig en stickad klänning från Adore. Älskar stickade klänningar när man är gravid. Det är så himla fint med magen tycker jag. Och det är mycket lättare än att försöka trycka på sig ett par byxor liksom. Vet dock inte om jag kommer frysa för jag är barbent. Men jag tänker att jag ska ha ett par höga stövlar till så... Och min jättetjocka, varma fuskpälsjacka. Så jag tänker att det ändå kommer gå. Och så min Dior-väska. And I'm ready! Jag hemma igen. Jag lånade med mig den här jättefina tröjan hem. Tyckte den var väldigt så här vårfräsch. Jag är som sagt väldigt inne på färg just nu. Även fast det är vinter fortfarande och liksom 2 grader. Grader! 2 grader och ja, grått som fan. Så är det vår i min garderob. Jag vill klä mig i ljusa färger. Jag vill klä mig i, ja, men i färgglatt. Ni fattar. Så jag tyckte den här var väldigt, väldigt gullig. Nu ska jag faktiskt iväg på en liten massage. För det är inte jag som hämtar barnen idag. Utan vi har faktiskt börjat ta hjälp med hämtning en dag i veckan. Bara för att få lite egen tid innan bebisen kommer. Vi har ju inte så jättemycket hjälp. Vi har, alltså från familj, vi har ju liksom min mamma, men min mamma jobbar och pallar väl inte med 2 vilda ungar hela tiden. Så hon ställer alltid upp såklart när jag frågar, men jag är också som jag är och vill inte alltid be om hjälp. Så nu har vi börjat ta hjälp av en tjej som faktiskt hjälpte mig lite med Danilo innan han började förskolan när jag behövde jobba och så. Så nu har hon börjat hämta barnen på onsdagar och så är hon med dem i
3 timmar, lagar mat till dem och sen så kommer vi hem då och tar över och nattar dem. Och bara de här 3 timmarna liksom, att kunna gå iväg och träna, eller om jag och Alex vill liksom gå ut och käka middag tillsammans eller bara göra någonting bara vi två, det är så himla betydelsefullt. Och så här, ja, det är så när man liksom inte har så mycket familj. Jag väntar fortfarande på att min bror ska bara så här växa till sig lite. Alltså han är ändå 26, men att han ska liksom vilja hänga med barnen. Kanske när Danny då blir fri så kommer han säkert tycka att det är lite najsare, för nu, jag tror inte att han faller byta blöjor och så. Nej, men det har varit svårt, alltså att inte ha så här svärföräldrar eller liksom mina föräldrar. Alex pappa är gammal, han är liksom 81 tror jag, och barnen är lite för små för att han ska palla ha dem själv. Och Alex mamma är ju, hon gick bort när Alex var tonåring. Och min pappa är ju inte heller vid liv, så vi har ju verkligen bara min mamma. Jag önskar att jag hade min syster, alltså min syster hade bara typ sån jävla hjälp. Alltså hon är ju världens bästa, och alltid såhär när hon bor ju i Skåne, men när hon hälsar på oss, när hon och hennes familj, hennes döttrar kommer hit och hälsar på, så är hon alltid såhär, kan inte vi få hämta barnen, kan inte ni gå ut och, du har aldrig gått ut och käka, så vi kan hänga med barnen själva. Och jag verkligen önskar att hon bodde här. Alltså som de säger, it takes a village to raise a child. Alltså att göra det själv är fan tufft. Alltså cred till alla som är alltså ensamstående, till alla som inte har någon överhuvudtaget. Alltså vi har ju ändå min mamma som har hjälpt till liksom lite grann. Men alltså cred till er, för det är fan svårt. Jag vet inte vart jag ville komma med det här. Jag ville bara berätta liksom att vi har börjat ta hjälp av en barnvakt på onsdagar. Och det känns så himla bra. Alltså barnen älskar henne. De känner ju henne från innan. Från när Danilo var liten. Och ja, men det känns skönt också så här att de börjar vänja sig vid henne igen. Och att vi kan ringa henne om jag och Alex behöver göra någonting. Eller om vi vill gå på dejt på helgen. Att de ändå är bekväma med henne. För det gäller ju också att man håller relationen vid liv. Det går liksom inte bara att ringa någon random. Så det känns faktiskt väldigt bra. Och vi får se. Vi har pratat lite om att hon kanske får hänga med oss ut till landet i sommar när bebisen har fötts. För pojkarna kommer ju vara lediga från förskolan. Och vi vet ju liksom inte riktigt vad vi kommer ha för typ av bebis. Hur tufft det kommer vara med bebisen. Så det känns skönt att, ja, men, att ha en plan liksom, att vi kanske kommer ha en extra hand där ute de gångerna vi liksom inte har gäster eller min mamma eller någon annan. Så känns jättebra. Så summan och kardemumman, jag ska på massage. Jag ska inte hämta barnen på förskolan. Jag ska på massage, så nu ska jag byta om till något skönt, typ mjukisbyxor, gå en liten promenad och sen ska jag till stället som heter Mysiga Grodan. Det låter lite, ja, lite weird. Men jag har hört att det ska vara bra. Så dit ska vi. Alltså 90 minuter senare. Jag är helt mosad. Alltså det var så kul, för jag skrev till Klara innan. Jag bara, jag har bokat massage ikväll på ett så här, på ett thai-ställe. Ska du med? Hon bara, nej, jag går bara på massage på Grand. Jag bara, ja, jag skiljer själv. Alltså, säga vad man vill om inredning och liksom allting. Kanske inte riktigt lika mysigt och fint som på Grand. Men så här, massagen är detsamma och det är typ så här en fjärdedel av priset. Så jag tycker lätt att det är värt. Nu ska jag bara handla lite och sen ska jag hem och natta barnen. Kommer typ precis komma hem när det är läggdags. Så är vi verkligen natta dem. Hallå! Pappa. Nej, det är mamma Danilo. Mamma. Hej, pappa. Jag trodde att det var jag. Varför är det ingen som säger mamma? Mamma, jag vill till dig. Det var jag vill till dig, mamma. Jag vet inte vad jag fick, mamma. Klart.
Barnen sover, alltså med tanke på att de var så spidade så gick det ändå relativt snabbt att lägga dem. Alltså det tog typ 40 minuter kanske, vilket är ganska snabbt för mina barn. Vi läser ju så också. Och nu är det dags för lite middag. Vår barnvakt lagade ju mat till barnen. Hon gjorde en så här Hello Fresh. Så det blev lite mat över till oss också. Det är potatis, kyckling, tomatsallad och någon så här yoghurt, gurkgrej. Och jag köpte på vägen hem från massagen Kexchoklad. Alltså är det någonting som jag snacksar på när jag är gravid? Jag snackar på ganska mycket när jag är gravid. Men kexchoklad bland annat och glass. Alltså glass. Glass och kexchoklad, det är ju det sugen på. Men vet ni, nu ska jag käka och sen så ska vi kolla på ett avsnitt av The Sinner. För det har kommit en ny säsong av det. Så jag avslutar vloggen för nu ska jag och Alex äta och mysa. Och chilla. Eller hur älskling? Ja. Ja. Okej, tack för att ni tittar. Vi ses i nästa vlogg. Puss och kram. Puss och kram älskling. Puss och kram. Puss och kram. Lite minglever så kan du väl ha. Puss och kram. Puss och kram.